Hej och välkomna till ännu en ny video. Eller, ni börjar videon som sagt. Så, min mamma och pappa, eller jag får ju först veta vem jag är. Jag är Svante Lundqvist, bor på Eriksberg. Och jag är 20 år gammal. Lite kanske, men för att vara en YouTuber. Men, ja. Jag bor i ett väldigt stort hus, kan ni se nu. Så att jag tänker mig att stå i Oslo. Och mamma och pappa, som ni kanske kan se om vi vänder. Men där borta är min hoppasmassare. Ja, men i sådana fall. Där. Så här. Men här vet jag faktiskt inte riktigt vad jag ska göra. Så, jag tycker vi kanske kör igång med videon. Vi kör inte intro med videon. Så helt enkelt. Förlåt för att jag var lite tyst, men ja. Jag vet inte hur du ska titta på. Ni kan skriva ner i kommentarerna faktiskt. Gör det exakt nu. Ta mig gärna upp den här videon. Då. Ja, kanske nästa gång vi tar med någon kompis. Så. Ja. Då ska vi ta på. Jo, då är det snälla. Okej, men då har jag spelade in på min mobil, eller nej, min mammas mobil, men helt enkelt, det är inte min mamma som sitter där, jag hoppas ni ser, men jag ser inte, så helt enkelt kör vi igång. Jag vet inte riktigt vad. Men det kan kliva uppifrån mig hit. Just det, jag ska. Sist jag har lilla kristall. Mamma och pappa. Där har ni. Min mamma och pappa heter Emily Stoffer. Och så jag vet inte vad jag ska. Min. Min YouTube-kanal ska heta. Eller ni kan skriva för något. Helst nu. Så att då vi kanske köra. Så vi ser hur mycket batteri mamma har. Men vad ska vi sen göra? Enkelt stå i en längre lön.
borde skratta dem. Kommer Hampusen inte hemma, men Julian är inte heller hemma. Jag tänker att nu så har jag en person som är min lilla ström. Ska jag kolla? Prenumerera gärna. Och tryck gärna tummen upp och likea också. Julian är en fin kommentar. Nummer 30 eller 30. Så. 3 av starta. Jag fick med att hon skrik. Ska vi säga hej då? Nu är det kanske lite skrik. Vi pausar. Vi slutar med den här. Vi har gått med den här. Ska vi säga hej då? Vi säger det här borta. Hej då. Tryck gärna tummen upp och prenumerera. Så kommer fler videos. Kanske det vi visar runt lite av det. Så hej då.